Hej på er och välkomna till en ny video på vår kanal. Vi tänker att vi inleder det nya året på kanalen med en liten frågestund och vi tänkte svara på frågor som vi har fått in av er angående oss och det paranormala, och vi tycker det är otroligt roligt att nästan dagligen så skickar folk eller ni till oss och undrar någonting om oss eller det vi håller på med på kanalen och det paranormala, och det tycker vi är otroligt intressant. Ja, verkligen jättekul. Vi kan ju förtydliga att den här frågestunden kommer alltså handla om spökjakt och paranormalt, så det blir frågor kring det temat. Och jag har faktiskt första frågan här framför mig, och den lyder så här: upplevde ni något otäckt vid Kuddnäs? Tack för frågan först och främst, väldigt bra fråga. Kuddnäs, vi gjorde ju en egen spökjakt där alldeles nyligen, och det, jag vet inte, beroende på när den här videon kommer ut så vet jag inte om den spökjakten redan ligger ute på kanalen. Men Kuddnäs är ju ett ställe i Nykarleby här i Österbotten, ett hemman, och ja, många österbottningar kanske känner till Kuddnäs och Zacharias Topelius som är född och uppvuxen där. Ja, han var ju bland annat en känd författare, kan vi flika in så här kortfattat. Ja, författare och sån här sagofarbror, och han jobbade även som redaktör och journalist under sin verksamma tid och blev väldigt känd här i Finland inom det litterära. Och ja, vi ska väl inte avslöja allt för mycket, en otroligt intressant plats igen tycker jag. Ja, alltså verkligen en väldigt fascinerande plats med en väldigt intressant historia också. Och ja, för att kortfattat svara på frågan, så vi fick ju en hel del intressanta indikationer under vår utredning där. Men jag tror nästan inte att vi kommer avslöja mer än så, utan kolla spökjakten då den kommer. Det var en väldigt intressant utredning tycker vi själva. Absolut. Vi fortsätter med nästa fråga som är: vilka reaktioner möter ni som spökjägare? Och det här tycker jag är en väldigt intressant fråga faktiskt. Ja, alltså till största delen möts vi av folk som är för det första väldigt fascinerade och nyfikna på det paranormala och det vi håller på med. Och det är ju otroligt roligt att hela tiden möta folk som är intresserade av det man håller på med. Ja, verkligen. Men sen, det finns ju också en skara som kanske inte riktigt har tagit det här med paranormala teman till sig, och de ställer sig gärna kanske lite mer skeptiska till det vi håller på med, och då faller det väl sig också kanske mer naturligt att man inte heller har ett lika stort intresse för det paranormala och de teman som vi jobbar kring. Ja, men så är det ju. Det kommer väl alltid att vara lite tudelat det här kring det paranormala. Och så måste det ju få vara. Alla har ju rätt till sin egen åsikt. Absolut. Och, ja, så det är ju lite så att åsikterna går isär. Men jag tycker ändå att vi för det mesta möts med väldigt positiv respons får vi ju ändå. Väldigt mycket positiv respons faktiskt, och det tackar vi alla er följare och tittare för. Överlag i Finland så ser man kanske att paranormala teman har en lite större tabustämpel på sig ännu än i exempelvis Sverige. Ja. Där jag också tror att majoriteten av våra följare och tittare också finns faktiskt. Ja. Konstigt nog. Ja, nej men faktiskt så är det, och det är väl som du sa lite tabubelagt här ännu, och det är ju klart att vi har fått negativa kommentarer och personer som ser negativt på det vi håller på med. Det är ju klart, det är ju nästan så med vad än man gör. Ja, men jag tror också det grundar sig ganska mycket i att man inte har ett genuint intresse och är väldigt skeptisk och kanske också rädd för olika teman inom det paranormala, och det brukar yttra sig i en skepticism som, på det sättet. Men vi hoppas ju förstås att vi ändå på något sätt ska kunna bidra till att personer vågar börja öppna upp och prata om det paranormala, kanske berätta om sina egna upplevelser och sånt, och att man inte ska känna sig dömd när man pratar om det här, utan att man har liksom ett community, någonting där man vågar prata om sånt här. Ja, vågar liksom fråga och
prata om sin nyfikenhet kring det paranormala. Och det är ju någonting som vi också aktivt jobbar inom. Vi drar föreläsningar då och då, vi håller gruppspökjakter och lite andra grejer. Så är du intresserad och bor i Österbotten så håll koll på våra sociala kanaler så ser du lite vad som är på gång. Ja, absolut. Och det är också ett sätt för oss att sprida kunskap och insyn i det vi håller på med och kring allt det paranormala, och vi tycker det är jätteroligt att få fler följare och liksom en community som är intresserad av det paranormala på samma sätt som vi är. Så för att sammanfatta frågan, så vi möts av väldigt mycket intresse, nyfikenhet och fascination, och det tycker vi är jätteroligt. Ska ni komma till Sverige och göra spökjakt också? Och det måste jag säga att jag är väldigt sugen på att kunna åka tillbaka till Sverige och utreda nya platser där. Ja, vi har ju gjort någon liten turné genom Sverige för någon säsong sedan, men det börjar vara ett tag sedan, så att kunna åka tillbaka till Sverige och besöka fler hemsökta platser vore otroligt intressant. Och ja, det ska vi göra. Vi kommer absolut till Sverige. Vi har faktiskt, kan vi nämna redan, kanske vi har gjort också någon gång, vi har bokat Frammegården under 2027. Ja, det är ju en tid kvar tills dess, men vi är så taggade på att få åka dit och utreda. Och jag hoppas ju ändå att vi ska kunna åka till Sverige någon gång redan innan det. Absolut. Och få till någon utredning. Kanske till och med under det här året. Man kan ju hoppas, men vi har inget bokat, så vi måste se lite hur det blir. Men planer på att åka till Sverige så finns absolut. Ja, absolut. Nästa fråga är ett ställe ni skulle vilja åka tillbaka till? Ja, alltså alla. Ja. Verkligen. Alla ställen vi har besökt hittills är ju unika på sitt sätt, och varje ställe har sina unika egenskaper och energier och ger känslor som man gärna skulle utreda på nytt. Man blir väl aldrig riktigt färdig med ett ställe, och ja, man skulle gärna åka tillbaka och testa alla ställen ur lite nya infallsvinklar. Håller med. Ja, verkligen. Men för att nämna, liksom behöva välja någon, så ja, vad ska vi ta? Borgvattnets prästgård i Sverige är ju speciell. Kanske också delvis för att det är ett ställe som för oss ligger lite längre bort och inte lika lättillgängligt för oss. Så då blir det ju kanske också mer intressant att få tillgång till ett sådant ställe och försöka utreda själv. Ja, och vi upplevde ju väldigt mycket spännande saker och mycket aktivitet senast vi var där. Så det är nog ett ställe jag verkligen vill åka tillbaka till någon gång. Det är nog högt uppe på min topplista över platser jag vill utreda igen. Ja, men som sagt, många ställen man vill besöka, och listan är ju fortfarande lång på ställen vi inte ännu har besökt. Ja. Så ja, väldigt intressant. Vilket är ert favoritverktyg att använda under utredning? Också en väldigt intressant fråga. Ja. Ni har ställt så många bra frågor. Verkligen. Alltså, det är svårt att välja bara ett verktyg tycker jag. För många gånger så kompletterar ju verktygen varandra. Ja, precis. Och bidrar till en större helhet eller en bättre utredning. Och det är ju lite så att vissa verktyg ger utslag på en del platser, medan det verkar som att andarna vill kanske kommunicera på ett annat sätt på nästa plats man besöker. Att det liksom varierar vilket verktyg andarna vill göra sig hörda genom. Och det kan ju också variera på samma plats från gång till gång. Ja. Så det är kanske svårt att välja något favoritverktyg, men om jag ska säga något så kanske PMB:n. Det är ett väldigt fascinerande verktyg tycker jag. Jag måste hålla med där. PMB:n är ett väl uttänkt och välbyggt multiverktyg som känner av andra energier på ett väldigt logiskt sätt om man jobbar kring de teorier som existerar kring allt det paranormala och vad andra energier består av och hur de rör sig och så vidare. Ja, alltså PMB:n är intressant, ja. Ja, alltså så här kortfattat kan vi ju säga att PMB:n skickar ut en ultraljudstråle, och när den här strålen bryts så kommer den att spela en melodi, till exempel om någon går förbi den.
Så det är ju ett väldigt intressant verktyg och den här melodin den spelar så är ju lite så här creepy också så det kanske ger en så här speciell känsla också under utredningen när den går igång. Man blir nästan lite skraj ibland. Men precis som du sa, kanske mångfalden av olika verktyg, att de kan samverka och komplettera varandra och liksom om ett ger utslag och ett annat gör det också så att de validerar varandra. Det tycker jag är allra bäst, men PNB är intressant. Men det finns ju fortfarande många instrument vi gärna skulle ha också som vi ännu inte har. Nu har vi faktiskt skaffat Kinecten nyligen och håller på att bygga och ska göra den också så att vi kan gå runt med den. Så den är också väldigt intressant tycker jag. Ja, absolut. Hur i helsike vågar man köpa hem hemsökta föremål? Och ja, det är väl en fråga som jag kanske har ställt mig själv ibland också. Men kort sagt så kändes det bara så rätt att vi hittade just de här dockorna. Alltså de kommer ifrån samma ägare i USA och vi gjorde som sagt jättemycket research innan vi gav oss in i allt det här nya och valde att ta hem dem och hela den grejen. Det finns video på kanalen, om ni scrollar ner lite så berättar vi lite mer historia om de här dockorna och varför vi valde att ta hem dem och så vidare. Så titta jättegärna de videorna. Vi har gjort någon liten egen utredning också med dem och nu kommer vi också framöver att dra föreläsning där ni har den unika chansen att träffa dockorna också och vi föreläser lite om hemsökta föremål. Men hur i helsike vågar man? Jag tycker det är otroligt intressant. Det är nytt liksom för oss det där också att ha de här energierna i sitt hem för vi har ju verkligen märkt av deras närvaro och energier liksom på ett positivt sätt ändå tycker jag. Ja, alltså det här med att köpa hem något hemsökt föremål så fanns ju inte alls i våra planer kanske sedan tidigare. Absolut inte. Det kom ganska så här, nästan som en chock för en själv att oj vilket beslut jag just har tagit. Men det var ju ändå något som vi funderade kring och pratade om och gjorde mycket research och hade kontakt med den här förra ägaren så att det liksom, vi skulle få bevis på att det här faktiskt var någonting seriöst. Och också att det är positiva energier laddade liksom kopplade till de här föremålen. Det var väldigt viktigt för oss att känna eller så gott det går att försöka försäkra oss om att det man eventuellt får hem är någonting lite så här mildare och välvilligt på något sätt. För att ta hem någonting som vi vet att har lite mer ondsinta avsikter så det tror jag är en big no-no för oss. Nej, alltså det är nog inget som jag vill ta in i mitt hem. Men det kändes så rätt med de här dockorna. Det kändes som att de skulle flytta hem till oss och jag ångrar inte alls det beslutet. Nej, verkligen. Jag tycker det är ett intressant kapitel i vår paranormala karriär. Nästa fråga lyder så här. Vad var ert första möte med andevärlden? Och jag hade ju inte upplevt något som jag kanske skulle säga var direkt paranormalt innan vi började åka på egna utredningar, göra spökjakter och så här. Utan det var först under våra utredningar som man började få de här paranormala upplevelserna. Och jag tror att det var i just Pahakorpi, det här skogsområdet som vi har besökt flera gånger. Det var nog där vi fick de första starka bevisen tror jag. Det kan du faktiskt ha rätt i. Vi hade ju från början inte så jättemånga verktyg. Vi har ju liksom kommit in i det paranormala ganska så här försiktigt, steg för steg och inte satsat fullt ut kanske alldeles från början utan det var någonting ett intresse som vi byggde upp lite så här sakta men säkert. Ja, det växte fram. Så att men Pahakorpi, skogsområde där är vi ju fortfarande väldigt förbryllade kring vad som finns där. Alltså det känns som någonting lite mer ondsint som påverkade oss och våra verktyg de gånger vi har besökt platsen. Utredningarna finns också på kanalen för er som är intresserade.
jag minns att första gången, eller egentligen båda gångerna vi var där, men också under första gången vi gjorde en utredning där, så gick ju EMF-mätaren upp till rött vid flera gånger, eller flera tillfällen. Och ofta på sån här mer obehagliga frågor när vi frågade efter någonting, om det fanns någonting ont i skogen. Och jag minns att jag fick väldigt kraftiga rysningar som kom och gick, och det där är någonting som jag med tiden har lärt mig att jag tolkar det i alla fall som andlig påverkan under de gånger som vi själva är ute och gör utredningar. För det där är ingenting jag upplever alls annars så här utanför det paranormala, utan det där är någonting som jag har lärt mig att eventuellt kan vara paranormal påverkan på mig. Väldigt kraftiga rysningar och frossa och sån här som drar igenom mig väldigt så här kraftigt. Ja, och alltså det var ju inte bara det heller med EMF-mätarna och inte bara rysningarna, utan sinnesstämningen och känslan i skogen. Alltså det var verkligen väldigt, väldigt speciellt. Och så var det även när vi åkte dit andra gången. Det är någonting som är så obehagligt med den där skogen. Det går nästan inte att förklara om man... Ja, det går inte att förklara helt enkelt. Jag måste hålla med faktiskt. Det är någonting väldigt speciellt med den där platsen och andra platser också. Men eventuellt så var det ju det som var lite, ska vi kalla det startskottet för att verkligen få andlig påverkan och känna av någonting så här lite mer konkret. Vi gjorde ju några spökjakter innan också. Men... Ja, alltså där i Pahakorpi så var det ju en kombination av det vi fick på EMF:en och också vår egen känsla av ett starkt obehag och påverkan. Så det var ju väldigt intressant och man blev ju liksom sugen på att få uppleva mer. Verkligen, intresset och fascinationen sitter i. Annars innan våra egna utredningar så kan jag inte påstå att jag har haft andlig kontakt eller liksom upplevt någonting så här som jag med lite större säkerhet kan säga att har berott på någonting paranormalt. Nej, alltså vi har ju bekanta och anhöriga som har berättat om sina egna paranormala upplevelser åt oss redan innan vi började på med det här att utreda själva. Så vi har ju alltid haft ett intresse av det också, och man ville ju lite testa på och se om man själv kunde få uppleva någonting. Finns det någon metod eller något verktyg ni inte vill testa? Och jag tror att jag talar för oss båda när jag säger Ouija board. Det är nog någonting som vi känner att vi inte är bekväma med att testa på, tror jag. Alltså Ouija-brädet har ju lite sådana rykten kring sig eller sådana egenskaper att man vet inte alla gånger vad man har kontakt med eller vad som eventuellt kommer igenom brädet och kommunicerar. Och det där är någonting som jag håller med om att vi känner oss lite obekväma med, för vi utreder ju väldigt gärna platsbundna energier eller sådana som man kan liksom fiska fram att vad är det jag har kontakt med. Att Ouija-bräden, man har hört väldigt många skräckhistorier kring att folk har haft kontakt med väldigt så här ondsinta energier. Ja, verkligen. Och så är det ju som du sa att man vet inte vad man släpper igenom. Att det kan komma genom energier som inte alls hör till den platsen man befinner sig på. Man kan råka släppa igenom någonting man inte alls kan hantera. Precis. Så det är nog kanske ändå en risk vi inte riktigt känner att vi vill ta. Ja, vi är helt enkelt inte helt bekväma med att ta den risken. För att man har så pass ändå, ska vi säga, lite erfarenhet av sån här mer onda energier, mörka energier. Så man vill inte ta den risken när man ändå håller på med det paranormala ändå så pass mycket som vi ändå gör. Och det är ju klart att, som vi pratade om i en tidigare fråga, om den här skogen på Pahakorpi där det sägs finnas något mer ont, och enligt vad vi själva upplevde där så verkar det också så. Så vi vet ju inte alltid heller vad exakt vi får kontakt med på alla platser. Så det är ju också en liten risk vi tar. Men just att sätta sig ner och köra det här Ouija-brädet så känns ändå
som en risk vi inte vill ta. Mm. Man vill inte framkalla någonting som inte liksom redan finns på platsen, eller vad ska man säga? Nej, precis. Det finns ju också jättemånga andra sådana här olika ritualer och besvärjelser och sånt som också känns lite lika, att man kan släppa igenom olika energier som man inte riktigt kan hantera, och det där är någonting som jag tror att vi helst håller oss undan. Ja, verkligen. Det är nog inget som vi håller på med. Nästa fråga är: kommer ni skaffa fler hemsökta föremål? Och i nuläget så har vi väl inga planer på att göra det, men man vet ju aldrig i framtiden. Det är ju lite lockande kanske att någon gång skaffa något till hemsökt föremål, men inte just nu. Ja, vi har ju intresse liksom överlag, det allmänna intresset för hemsökta föremål och liksom hemsökelse så här överlag tycker jag det är ju stort, det intresset för oss, så det steget att skaffa fler hemsökta föremål är ju kanske inte så långt borta om man tänker så. Men i nuläget så har vi kanske inga planer på att skaffa någonting specifikt. Nej, alltså jag tror vi är ganska nöjda på den fronten, i alla fall i nuläget. Ja, det känns ändå som att man behöver visa respekt för de energier vi redan har och vill ge ordentligt med tid att bekanta sig med dem, och de ska få bekanta sig med oss och liksom integreras i vårt liv och vår vardag, för att se hur den relationen utvecklas över tid, för att sen kunna avgöra om man vill testa på fler energier. Vi har faktiskt kommit fram till sista frågan för den här frågestunden. Och den är: har ni många utredningar planerade inför nästa år? Ja, alltså vi har en del, och arbetet med att hålla kontakt med nya ställen och göra research så gör vi ju, eller det fortgår hela tiden, så att listan blir längre och längre på platser som vi gärna skulle besöka förstås. Men att sen lyckas boka in sig, många ställen har ju också egna andra verksamheter som ska fungera parallellt, och det kräver ju också att man anpassar sig lite och ser vad som passar dem och oss. Men ja, vi har några ställen inbokade, och ända fram till 2027 som sagt med framgården. Men ja, det blir nog ingen paus i spökjagandet för oss under 2026, så håll utkik på kanalen, det kommer mer hela tiden. Ja, precis. Och har ni själva något tips så får ni jättegärna skriva in om du känner till någon plats du gärna skulle vilja se att vi åker till. Eller kanske du rent av har själv någon plats där det är hemsökelse och du vill ha oss dit och utreda, så hör av dig. Och fortsätt jättegärna att skicka in frågor och funderingar och reflektera kring det paranormala med oss. Vi tycker det är jätteroligt att ni hör av er och vågar ta kontakt. Vi svarar på allt vi kan och tycker det är jätteroligt att reflektera kring andras upplevelser. Med det sagt så tänker vi väl att vi avslutar den här spökjaktsfrågestunden här. Och har du ännu någon fråga så skriv jättegärna i kommentarsfältet eller skicka till oss, så kan vi ta med den i en ny frågestund. Med det sagt så tror jag att vi avslutar den här videon här, så får ni helt enkelt hålla utkik på kanalen efter fler videos, och glöm inte att prenumerera så missar du ingenting heller. Så får ni ha det så bra, så syns vi i nästa video. Vi ses, hej då!